Tjej Albert och välkomna till en till video. Idag är med oss Fredde i 12:e avsnittet. Nej! I alla fall, jag förstörde ju typ min dörr. Jag är så professionell alltså. Men jag har fixat den, så kan visa nu. Så, oj, jag glömde sätta, där skulle vara ett block där. Och där, så. Nu är den helt fixad. Igen. Så. Oj. Och, och sen ska jag fixa det off-cam efter videon. Så, jag vet inte. Jag tror det var fler fel, men om jag ska vara ärlig så tror jag bara att det var den här redsen som fattades. Men jag är inte helt säker. Jag tror att det var någonting mer, men you never know. Det var så himla professionellt, alltså. Ja, Valle. Här då har jag... Wow, du bara försvann tillbaka. Nej, jag ännu pratade på gå. Ja, alltså han håller att du var lag. Det var så himla... Typiskt mig. Ja, Valle. Nu är vi alla... Nu, akta. Nu ska vi sitta så här med tid i. Så kan vi ha en extra här. Okej, please don't... Do anything but. Eller bara. Jag tänker stå här. Okej, du kommer dö. Nej, jag vet inte. Jo, du dog. Please! Hoppas att det fungerar. Hur kan jag... Ha! Åh! Ha, ja. Albert, du sprängde lite väl mycket, du. Det gjorde han sig. Jag tror jag kör den igen. Oh. Eller? Gick den sönder igen? Tror det. Men hallå? Jag tror inte det. Vänta nu. Men vad fan är den? Ska du ändå pärla? Vänta nu. Nej, den klarar sig. Fick du en sticky pistol? Har du en sticky pistol på dig? Vad sa du? Har du en sticky pistol på dig? Nej. Okej, okay, jag tror du fick upp den, men det var jag. Så. Alltså, det är typ fastnar i vet du, när du pratar ibland. Mm. Alltså, den här behöver man inte bry sig om just nu. Så. Men vi kan... Här inne ska vi ha stone bricks som golv. Jag kan lika gärna fixa det. Men... Oh yes, iron. Nej, jag vill också ha iron. I och för sig så är mitt krupp kryllare av iron. Allt. Nice. Det var bara du som inte upptäckte ut den. Alltså, jag hittar typ nya delar hela tiden. Men har du typ en grotta eller vad har du? Jag vet inte. Alltså det är typ som en grotta. Men det tar slut och sen så hugger man typ två block så kommer en ny. Lol. Jag hittade typ en skitstor ravin som jag inte utforskar än. Tycker du jag ska ha... I den här dörren, tycker du jag ska ha... Stonebricks eller ska jag ha... Jag tycker du ska ha D-block. Jag ska ha iron. Iron passar bra kanske. Jag tror jag ska ha iron. Mm. Det blir snyggt. Jag hugger bort allt så länge. Okej, där. Eller så här. Vänta, jag ska se. Aktivera den bara. Men vad fan? Aj! Nej! Alltså. Okej, jag ska gå hem till iron då. Sen ska vi faktiskt göra det vi ska göra då. Om man kan säga så. Vad ska vi göra? Det är hemligt. Vi ska typ bygga ett kassavall. Ja, nice. Jag ska ta med mig... Kan vi låsa in mig där? Jag ska ta med mig alla saker här. Wow, lag. Det laggade till. Det laggade till för mig också där.
Ska jag se, har jag verkligen den här nu på mig? Nej. Nej, den här lånar. Hur många stacks iron har du? Typ en, två, tre kanske. Du är ju fattig. Jag vet. Nej. Nej, men jag har själv jag bara typ en. Just, jag kommer på att jag ska ha chests också. Och så skulle jag ha stone bricks också. Kommer jag ihåg det. Ta med mig lite sådana här sten. Sen ska vi ha... vi ska ha typ lite chest. Så nej. Så sen ska vi ha vi. Och jag fick lock för öronen heter det. Okej. Okay. Ska jag 5 iron block plus 1 ska vi ha också. 1 plus 1 är lika med 3. Alltså sluta. Är det ett sklett här på din... Vad heter det? På din beacon? Fast nu rullar den ner. Får jag döda det? Var den... Aha, du menar på själva plattformen? Ja visst, du kan gå ner där. Det finns många monster där. Hoppas du inte dör. Okej, jag vågar inte. Jag höll typ på att dö när jag... grävde ner. Alltså, när jag hittade min grotta skulle jag bara en helt vanlig mine. Och så hittade jag en liten grotta. Det var kryllade av monster. Jag körde på död typ 3 gånger. Okej, nu ser det bara ut så här. Jag tror jag vill använda lite mer av det. Men det skiter vi nu. Vad snyggt. It looks a bit broken, but it's okay. Okej. Tack för kolen. Okej, du får ta det. Jag vill ändå inte ha det där, det var äckligt. Nej, men jag vill inte ha några års där inne. Så, visst, ta det. Och just det, sen så var det någon som ville att jag skulle visa mina, allt jag har i mina chests. Så jag kan visa det. Kan vi börja med min ender chest? Det är här. Typ en stack av alla, förutom emeralds då, så en stack av alla års. Eller alla viktiga års, jag sagt. En stack blaze rods, obsidian. En stack. Blaze rods, ja en stack. Jag har mer än en stack på det också. Sen så har jag en stack obsidian. Kompass, lite armor. En anvil och lite enchantade verktyg. Och så här grejer. Sen här har jag... Shit vad mycket kol det var här. Sen har jag min scrap chest. Eller scrap. Det kan man använda bort det som ligger här. Men jag har bara... Jag sorterar, det är inte det som jag lägger i. Sen har jag här mitt matförråd typ. Sen så har jag stenkäst. Jag har min stenkäst. Så har jag min redstonekäst. Så dina monster är elaka, de skjuter på mig. En cobblestonekäst och här är lite tillfällig kolor som jag hugger med silktouch. Här är jag sten också. Sen här har jag ingenting för jag flyttar mina ores därifrån nyss. Lite lefsesuri. Jag såg ett annat online-snitt att du la ut års på golvet. Jaha, det var i Philips rum typ. Ja, sen så har jag min träkäst. Lite ender pearls. Min enchanted books chest. Och sen så typ redstone. Extra redstone grejer. Eller vad ska jag säga. Det var jag har här. Och sen för tjuvar har jag det här. Som Fredde. Oh, what the fuck? Nej men det är bara för att... Oh shit, vad det laggade där. Jag kan stänga den här. Du får typ ta 2 mor dra dig. Vänta. Så, Jag tar 2 stycken. Men i alla fall, vi ska bygga här inne då. Jag ska bygga det här golvet off cam. Så nu har jag byggt golvet här. För tiden på oss inte börjat ta slut, så jag... Ska du inte göra så mycket mer. Fred kommer att säga en workbench. Jag ska krafta ett block of diamond. Och... Kan jag få det? Nej. Alltså. Block of gold. Så dum fråga egentligen. Bara, kan jag få det? Här ska jag stänga för. Jag behöver inte det här rummet. Det finns kol där inne också. Jag orkade inte ta allt och så jävla mycket. Okej, sen här ska jag ha 3 chests
Sen blev inte det så snyggt. Då ska jag bygga ut på. En gift. Oj. Kastar vi lite skräp där i gömmer. Så. Och nu då. Nej, ta bort det där. Det är min diamond chest. Nej, ta bort det. Så. Det är ju en gunpod. Du kan ju ge mig TNT. Jag vill inte ha det där. Ledsen. Jag ska ta bort min chesten. För jag ska sätta här under. Det som var meningen var att det skulle vara så här. Nice. Så tänkte jag ha här bakom. Kan hämta två glowstone, tack. Varsågod. Va? Jag tog en och några stenar från dig. Mm. Det gör jag. Eller när du huggde så tog jag. Eller hugg heter det. Kan du hämta... Åh, där hostar jag. Så, förlåt, jag hostar mer. Kan du hämta... Snygg, muta micken där. Kan du hämta... Nej, jag kan hämta själv. Två glasen. Ja, för jag ska sätta dit en grej där så är jag klar med det jag håller på att bygga med. Eller bygger på. Heaven is a place on Minecraft. Då skulle jag ha glasen. Så jag ska ha tre glasen. Kan man fortfarande ladda ner det där Ethermod, eller vad heter det? Jag vet inte, det beror på om det är uppdaterat. Och det här blir nog lite längre än vad mina online-avsnitt ska vara. Så. Oj, så. Jag ramlade ner lite. Sådär. Sådär tänkte jag. Och sen tänkte jag att de där bak, om det går, ska jag kunna stänga av dem. Typ. Eller jag kanske kan ha glowstone labs istället. Jag vet inte. Ja, jag det kan du. Jag får komma på någonting. Jag fick en idé. Jag kan... Gör så man kan skicka ut de här blocken så att det går upp och så kan man göra någon switch, extra switch bara. Men det borde du göra. För säkerhet, typ att ja, jag fick en idé. Att man kan bara komma in när den här dörren är öppen. Då kan man bara öppna kästerna för att den där extra blocken är där. Så att om man gräver sig in så är det ändå stängt där. Fast jag hugger bort de blocken, men ändå, det har varit skitcoolt. Men kan jag kanske sätta ut? Alltså jag hör inte allt du säger för det laggar fortfarande för mig. Eller ja. Ja, för det, som ni ser, jag tänkte göra så här. Just nu har jag inte så mycket items då, men ni förstår principen att jag har. Oho. Men kan du sätta ut workbenchen igen? Jag ska fixa tre block till av iron. Ska se här. Så. Vänta, ska se. Var satt den här? Så. Nu ska jag sätta en switch här med ljus i taket, tror jag. Och jag kanske borde jämna ut det här lite mer. För det har varit väldigt konstigt. Så. Det är väl bra. Så kanske jag ska ha några mer extra chests här. I så fall här. I alla fall det här avsnittet börjar bli ganska långt, så jag tror vi ska avrunda. Avsluta precis. I alla fall tack för att ni tittade. Ha det bra. Och hej då. Sluta inte med att slåss, okej? Hej då.